15 sekunder. Start med en rullar, klart för start. Ni vet hur långt det är kvar till start. För där släpper startbilen fältet. Ett Milos Ganador öppnar bra. Utifrån laddas 4 Honey Hurricane LL. Även längre ut 5 Confusion Torch. Ett Milos Ganador med 4 Hurricane LL NL på utsidan. Som tredje 5 Confusion Torch. Framåt i spåren kommer nummer 6 Gogal. Som femte häst nummer 2 Yusiana Face. Hängande i tredje spår nummer 3 Mystic Mam. Tredje utvändigt just nu för 9 Matteo. Fjärde utvändigt 10 Socolodoro OP. Rick Ebbing är i täten med 4 Hurricane NL. Ser ut att släppa täten till 5 Confusion Torch efter en 500 meters passering som har gått på 1.08,7. Utvändigt ledan 6 Gogal. I tredje spår ser vi 3 Mystic Mam. Tredje utvändigt för 2 Yusiana Face strax när djur 3. Mystic Mam landar utvändigt ledaren. Fjärde utvändigt 9 Matteo, femte utvändigt 10 Socolodoro OP, sjätte utvändigt för 11 Little Brigadoon. Fjärde invändigt för 8 Gale Winds on the Path, sist invändigt nummer 7 Destroyer NO. Då stöter André Eklund från kön med nummer 10 Socolodoro OP. Får med sig 11 Little Brigadoon. Flemming Jensen är fram i tätan och öppnar 1000 meter på en 11,7 med 5 Confusion Torch. Mystic Mam finns på utsidan, ryggpledaren 4 Hurricane LL. 500 meter kvar till mål. Ledare gör 5 Confusion Torch. 3 Mystic Mam på utsidan. Fortsatt i tredje spår nummer 10 Cyclodoro OP. De andra i tredje spår 11 Little Brigadoon. Andra utvändigt för 6 Gogal. I rygg på ledan 4 Hurricane NL. Tredje invändigt 1 Milos Ganador. Ett väl samlat fält har vi när vi strax svänger in på upploppet. 5 Confusion Torch. 3 Mystic Mam. 10 Cyclodoro OP. Gop laddar om Little Brigadoon mitt i banan. 10 Cyclodoro OP. Via stretchen Hurricane NL. Mitt i banan 11 Little Brigadoon. 11 Little Brigadoon, Björn Goop. Resultat lopp 9. Här vann nummer 11 Little Brigadoon och Björn Go. 2 i mål nummer 10 Socolodoro OP, André Eklund, 3 i mål nummer 5 Confusion Torch, Flemming Jensen. 11 Little Brigadoon är ägd och uppfödd av Patrick Wachtes Stotter i Belgien. Björn Goop tränar och kör 8:e segern i den 28:e starten för denna hingst efter Quite Easy undan Amber Brigadoon som är efter Eosko Duvier.